Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där lämnar startbilen fältet. Utifrån snabbstart från nummer 7 som Matey som tar ledningen. Före nummer 5 Lilians Love och nummer 6 It Wasn't Me. Galopp från början för nummer 3 Mirella Sass. Ur den första kurvan så leder nummer 7 som Matey. Följs närmast av nummer 5 Lilianes Love. Där bakom sedan nummer 2 Bear Wind och 6 It Wasn't Me. 500 meter efter en 14,2. Då har nummer 1 Céline galopperat. Och vi har ny ledare i nummer 5 Lilians Love som leder före nummer 7 som Matey. Diskvalificerad häst nummer 1 Céline Robertberg. Första häst i andra spåret nummer 6 It Wasn't Me. Sedan 2 Bearwind som utvändigt har favoriten 8 Aphrodite Face. Och slutar gör nummer 4 Illy Billy. Men det är 5 Lilianes Love som leder. Strax upp till 1000 meter som då har öppnats efter en 16,2. Första häst i andra spår nummer 6 It Wasn't Me. I rygg på ledaren finns 7 som 80. Andra par utvändigt för favoriten 8 Aphrodite Face. Invändigt 2 Bearwind och så avslutar nummer 4 Illy Billy. Knappt 900 meter återstår. Nummer 5, Lilianes Love leder. Snett utvändigt nummer 6, It Wasn't Me. I rygg på ledaren 7 som 80. Andra par utvändigt för nummer 8, Aphrodite Face. Sedan 2 Bearwind och 4 Illy Billy. Mitt på sista bort till långsidan kommer angreppet från favoriten nummer 8, Aphrodite Face. Fram utvändigt då ledande nummer 5, Lilianes Love. Galopp för nummer 6 It Wasn't Me. Mitt i slutsvängen är det 5 Lilianes Love som leder med 8 Aphrodite Face på utsidan. Där bakom 7 som 80. Fjärde häst är nummer 2 Bearwind. In på upploppet, sida vid sida. Nummer 5 Lilianes Love och 8 Aphrodite Face. Invändigt nummer 5 Lilianes Love, utvändigt 8 Aphrodite Face. 5 Lilianes Love, 8 Aphrodite Face. Sida vid sida här, men det är fortfarande invändigt nummer 8 Lilianes Love som har ett litet försprång. 8 Aphrodite Face försöker, men det är 5 Lilianes Love.